Nu har vi kommit fram i Solna. Här ska jag jobba med polisen under kvällen i uniform för att kika lite närmare på Rinkeby och den problematik som finns där då. Så bara hänga på. Var det 4 knivskurna? Och en skottskada. Och en skottskada. Okej, och de målsägarna är från olika grupperingar, eller är de från samma? Två olika. Två olika. Mm. Rinkeby. För mig som inte kommer härifrån eller har jobbat i Rinkeby. Jag var här på SAU. Jag var aspirant. 2005 var det. Och jag vet inte om det är likadant, men alltså, då var det väldigt oroligt där. Är det så även idag? Jag har ju förstått att det är det. Liksom. Men på vilket sätt är det liksom oroligt? Det är ganska oroligt emellanåt, men jag tycker jag kom hit 2015 och bara från då tills nu så tycker jag att det har ändrats. Det är inte samma sak. Vi kan ingripa i större utsträckning med mer lätthet än vad vi gjorde då, eller vad man säger. Mm. Det kan bli tjafsigt i vissa situationer, men jag tycker inte att det är som då. Det är ju ett kriminellt belastat område. Men vi kan ingripa, absolut. Det kan vi göra. Men självklart, det ska man ha med sig också, att det svänger fort. Mm. Så att det kan svänga om och att det blir hetsig stämning och att det kan bli väldigt stökigt i form av, det kan bli våldsamma upplopp och så vidare. Men det är betydligt bättre nu än vad det var för ett par år sedan. Vad beror det på då? Jag vet faktiskt inte. Vi har legat på där uppe i området så under så många år nu egentligen och jobbat stenhårt. Men att vi har haft en riktad grupp som har varit där uppe, som har god personkännedom och som jobbar stenhårt hårt helt enkelt. Mm, mm. Så jag tror att det kan vara det som har gett resultat. För alla vi, när vi inte är på jobb, så jobbar vi i området. Då jobbar vi mot den lokala problembilden. Vad det nu är. Det kan vara den öppna narkotikahandeln. Det kan vara att Besöka brottsoffer. Mm. Och jobba mot trafik, vårdslös trafik. Så att den är inte alltid konstant, den lokala problembilden. Det finns vissa faktorer, som den öppna droghandeln är ju ett ständigt problem. Det finns fler. Man jobbar mot flera saker. Den här får jag inte där ner. Va? Ja, det får vara så. Det blir bra. Säg till Limpan att han får öppna en gång till då. Den här åker inte ner en enda gång till idag. Ja, men då åker vi ut. Vi tänkte börja med att nu är vi i Solna och vi börjar åka ut mot lokalpolisområdet, Lopo Rinkeby. Det är ett speciellt område och det händer mycket. Man får utvecklas själv som polis mycket. Man tvingas fatta snabba beslut, man får träffa mycket, många trevliga medborgare som är extremt polisvänliga, som verkligen uppskattar det vi gör. Men jag känner att det är liksom, vad fan, jag är ju skillnad liksom. Såg inte den där personen i tunnelbanan. Jag hoppar ut. Det finns två ingångar till tunnelbanan. Ja. Här är torget. Och sen har vi, här är gallerian. Och sen har vi en ingång där uppe. Hallå. Hallå. De hittar nya ställen hela tiden. Så fort vi hittar ställen där då flyttar de. Ja, bara flyttas hela tiden så att säga. De lär sig. Vi ligger alltid ett steg. Man får alltid jaga. Det är det som är så surt också. Ja. Det är inte bara Rinkeby vi jobbar i. Vi har ju även Kista, Husby, Spånga, Akalla, Rinkeby, Tensta. Och de särskilt utsatta områdena är ju Rinkeby, Tensta och Husby. Mm. I vårt lokalpolisområde. Så Lopo Rinkeby, det är ju det är namnet, men vi har ju ett större ansvarsområde. Det är ju egentligen hela Järvaområdet. Ska åka på trafikolycka. Hur svår? Vi vet faktiskt inte än. Men vi
Vi åker med dem och stöttar så att de behöver hjälp med någonting. Ja, som helst upp till. Det är riktning norrut på Jansson. Vi måste åka och vända vid Kisa och Borten. Normalt för er, det är ju inte normalt för mig kanske. Det är svårt att säga, det är en sån här subjektiv fråga. Ja, det bästa är egentligen att vi åker ut. Ja. Och så får det egentligen alla bilda sin egen uppfattning. Ja. Det är nog det bästa. Det är svårt att sätta fingret på det. Utan, Ja, man måste bilda sin egen uppfattning. Mm. För mycket styrs av media och liksom hur det rapporteras. Men ja, det är bättre att åka ut och se själv så får man... säga vad man tycker därefter. Ja. Majoriteten är ju väldigt för oss där uppe. Alla flesta där uppe är ju laglydiga och vill leva sitt liv som precis vilken svensson som helst. Sen blir det ibland också, det är svårt när man ska försöka röra sig bort från bilen så mycket som möjligt. Det blir, den hörs och syns när den kommer. Ja, man känner ganska mycket, framförallt i det sånt här väder så syns inte uniformen jättesnabbt heller. Hej, läget? Hur är läget? Bra. Det är bra. Vad gör ni? Inget annat än kylar. Bara hänger? Ja. Bor ni området? Vad säger du? Vad är du då? Inte mycket heller. Jag jobbar, snackar lite med folk och så vidare. Ah. Bor ni i området? Ja. Vad säger du? Vad händer ikväll nu då? Vad ska ni göra för någonting? Ska bara hänga, spela fotboll. Spela fotboll? Härligt. Vad heter laget då? Eller är det bara så spontan fotboll? Det är bara att är ni den nya Zlatan? Nej, det här ska jag bra. Inte Asien har någon dom. Nej, men det, alltså, hoppas du förstår varför vi kontrollerar. Jo, jag vet. Det är sina området. Det är men exakt. Så då blir det så. Ha en trevlig kväll. Ja. Man har hittat då tjuvar här. Inte idag. Nej. Det ser bra ut. Men har du något tips så tar jag gärna emot det. Någon snitchar du. Nej, hörni, ta hand om er. Men det känns som att det som var lite kul att se nu när du snackade med att du var väldigt förklarande. Annars kan man ju bara efter 3 år kanske bygga harvless och så bara kolla och sen drar man. Ja, precis. Men det bygger relationer. Ja, och de där... De var ju schyssta, det var tre schyssta ungdomar. Ja. Och då tycker jag då förtjänar de en förklaring till dem och varför vi gör som vi gör. Och jag tror att de köper förklaringen också. De vet mycket väl varför att det är mycket brott, narkotikabrott i vapen, det är skjutningar. Ja. Så att ge mig en schysst förklaring så kommer de köpa åtgärden också. Och nu röstar hon 3-0, 33-24-20 med Rinkeby. Ja, Rilla Rinkeby, befinner oss i Tensta centrum, kom. Spela. Buvligt. Har möjlighet att biträda 33-52-10. Ingen läge, utan de är där på ett... Men önskar någon som kan ha koll på deras kärra medan de jobbar där, kan? Ja, självklart. Vi bör styra, kom. Fan, vem där kör en bil uppe på gångvägen? Fast det är väl... Kör höger här, då. Nej, för sig, vänta, skitsamma. Jag kommer glömma bort att vi ska vakta dem. Men det är också så här... Ja. Här är det så här... Självklart, och det... Det är mycket, liksom här är ett av de få ställena i Sverige där det finns farthinder på gångvägarna. Det är, om ni inte har tänkt på det. Det är, och det visar också på en del liksom, där man pratar om vilken problematik som finns. Det är liksom för att skydda tredje man och allmänheten som går ute liksom mot bilar som kör vårdslöst. Ungdomarna som kör vårdslös körning på gångvägar. Kan man ju slå två flugor i en smäll sen och slå på lite så vi kan hitta någon. Det är så här, parkeringsförbud och så 30, skylten där. Och så börjar parkeringen. Drrrt. Ja,
från 2420. Då är vi på plats och vaktar era bilar. Kom. I källaren, ja, så ni kan byta om. Men det blir liksom det formella hejdåt nu. Så här är för kameran. Ni måste ge dem här. Ja, va? Ni måste ge dem. Tack för att du kom till upp på riktigt. Hejdå. Nej, men i alla fall, sjukt kul att hänga på och jobba med det. Ni gör ett jävligt bra jobb. Tack detsamma. Det var jättekul att vara med. Tack. Tackar. Och gäller upp liksom. Tack. Nej. Vi får kämpa. Vi kanske ses fler gånger. Ja, verkligen. Har vi någon del på sen? Ja, verkligen. Tack. Tackar. Vi får komma tillbaka och köra ett helt. Ja, jag menar det. Sjukt intressant. Nu är det roligt för er. Ja, vi sa det. Det var lite dumt till såhär köerna och allting. Men det blir bra med kollade miljön i alla fall.